Linköping. Då förlorade hon och NS Linköping i en mycket sevärd finalserie mot just Luleå MSSK. Krišova, energiknippet. Hirikoski har hjälp också av landsman innan där, Savolainen. Ytterligare en finländska då, Petra Nieminen. Och det här är en spelare att titta lite extra på för er som inte följer Luleå frekvent. Åh, vad bra hon är, nummer 16. Kreativ, ser ytor som ytterst få andra i den här serien. Ja, så är det. Hon hade ju sina... Jag tror hon är en spelare som Luleå måste få igång lite mer. För hon har den kapaciteten. Hon hade lite jobbigare just i semifinalspelet. Men oj, vilken kapacitet hon har. Maja Nylén Persson. Yta finns centralt. Där missar de i markeringen. Och där fanns också Lara Stalder. Räkna också med att Luleå kommer spela tätt in på henne. Stalder som slog poäng i rekord i grundserien. Vart tar pucken vägen? Det är farligt. Det är två lägen där också för Brynäs. Ett tredje läge. Hirikoski kastar sig. Det är kalabalik. Spelar vidare, säger domaren. Och det är en puck som kommer ut till Brynäs. Skott där också. Det är mål. 1-0 Elms för Brynäs efter 4:46. Brynäs, precis det de ska göra. Komma fart i mitten och ge sig inte. Här har de ju, jag vet inte, 32 chanser plus en som kommer här då. Och det är precis så här de måste, de kan inte ge upp. Här har de lite spelare som stirrar puck. Bra skott här, det är mycket trafik. Ganska omöjligt nästan för Gran att ta den. Oväntad målskytt också, Jaylen Elms, kanadensiskan, som gör sitt andra mål för säsongen. Ett mål gjorde hon i grundserien, har inte inför den här matchen gjort något mål i slutspelet. Berglund, ja, istället Brynäs då, så kommer 3-2. Muren. Och det där är plockpotatis för Sara Gran. Ja, men otroligt viktigt för Brynäs i det här läget när de ändå har haft lite strul. Här får vi se situationen igen. Att få det här målet så pass tidigt. Axlarna kan ju sänkas lite av det och att de känner att de ändå de har ett grepp på Luleå här. Vi ser också på den sista reprisen här som bildproducent Marie Lundström plockar fram att det är nästan omöjligt för Gran att ta den här pucken. Hon reagerar sent och det är ett tecken på att hon inte ser. Och ni vet ju själva vad frisikt och icke-frisikt innebär för en målvakt. Gran. Så är det. Kava. Ja, det är en öppnande passning till Emma Nordin. Har med sig Nieminen. Nordin 1-1. Ja, vilken start på den här SM-finalserien. 1-1. Och vad vackert det är. Ja, och många med mig räknade säkert med att det skulle vara en passning i sidled. Nej, backen valde att öppna upp ytan. Nordin utnyttjar det och gör 1-1 på följande sätt. Ja, om 1-0 var viktigt för Brynäs så tror jag just att det här 1-1, just att det är Nordin också som gör det. Är riktigt bra klass i det avslutet här. Hon brukar ju normalt sett passa, så att bra initiativ där att ta skott. Och hon kommer igång för Luleå, för hon har inte sett ut att vara på topp. Men det här var viktigt för Luleå. Och just som du är inne på, att Emma Nordin gör målet. Eftersom hon har i slutspelet varit lite ojämn. Och EU-spelare som är fullständigt bländande när hon är i stor form. En av de absolut bästa spelarna i hela serien. Lin Petersson, son 5 med räddningen. En liten detalj där. Marshall är alltså backen som är med i den där situationen som innebär 1-1. Jag tycker inte hon ser speciellt frisk ut för att prata klarspråk. Mycket stort frågetecken för hennes hälsa. Och det var ju också den saken som du pratade om inför den här matchen. Kan bli kontring då för Luleå. Hög Persson. Bra försvarsspelare också utav Brynäs. Nylén Persson. Stalder.
Aggressiv forechecking här utav inte minst då Wainika och Toulouse.